andra våningen, vid där styrhytten är. Han är död. Ja. Bra. Hans kompisar var på control sedan. Ta resten av bounten då. Vad fan, landar den där uppe eller? Nej, den här. Det var en kvar. Men den flög bakom vattentornet när jag skulle skjuta den, så att jag kunde inte göra det färdigt. Control, en kille droppar in. Har vi råd med ammo? Absolut. Någon droppar in här. Någon droppar in nära. Fuck, jag måste ta en ammo. Det är ingen här borta. Lugna en ammo. Nej. Ska jag köpa en ammo? Jag gör det nu. Okej. Fuck, jag blev precis lurad. De här gula linjerna i på golvet. Det är två lag som slåss på udden sen. Och det är två borta, lag på control. Danger, danger. Ja. Två lag på control. Är det, då, ja. Och två lag vid udden. Udden långhuset. Vi behöver flytta på oss. Lilla udden med repelleringsstationen. Det är folk på väg ner. Där våran loadout droppade. Ja, jag förstår. Ah, oh, fuck. Gasen! Är ni vattnet där? Ja. Han blev skjuten från typ från helikopterriktningen. Jag sköt honom. Vad jag som sköt honom. Okej, okay, men han kommer ju... Sköt han som droppade ner i vattnet också? Ja, det var. Är det någon där borta? Oj, nära. Cracked. Han hoppar i vattnet också. Ja. Folk på udden. De blir airstrikade. Folk kommer från control. En droppar på er. Mm. En downad. Vid helikoptern. Ser inte någon vid helikoptern. Ah, han ligger ner på backen. Ja, han är död. Ja. Thirsted. På grön markör. Litet hus nedanför control. Precis ovanför kullen. Där har vi en kille som jag har rensat Peyton på. Crack där nere. Nej. Där nere. Nej, men kukhelikopter! Där fick jag en light ping på honom. Folk droppar fortfarande in på control. Ni behöver komma upp för trappan här. Mm. Där kommer en till. Helikopter. Down. Fuck you, little motherfucker! Ja, en downer liggande upp i tarmen också. Sen. Ja, en överlevde här i vattnet bakom oss. Vi har folk bakom oss. Danger close. Jag går upp på tarmen. Jag hoppar ner i vattnet och kollar var han är. Han tittar, någon tittar på mig. Där ute. Alltså jag kan... Bra, låt han ligga där. Nej, han dör. Fuck him. Folk kommer från control nu. Fuck, någon till här under mig. Det är en kille på mig. Mm. De är precis på gasranden vid control. Nu, helikoptern. En till. Fler. Båten. Eller ovanför. Det är kontrollgänget. Jag har två pass upp i tarmen. Bägge två helt crackade. Hoppa. Alltså jag fastnar i något jävla... Jag är också down. Helvete. Vi dödar båda två, Peter. Han är här uppe. Ja, jag med. Nej, fitta. Vilken jävla otur. Förlåt att det skulle ju gå därifrån. Vi var på väg därifrån. Vi kunde inte. Vi kunde inte gå därifrån. Jo, det kunde ni. Om vi vill bjuda på skott i ryggen, kunde vi det? Det bara öste in folk som droppade in bakom oss. Det var det som var grejen. Det, vi ska vara tydliga med. Peter, vi behöver back support. För att jag gjorde ett... I det här fallet så säger Niklas... Jag sparar de senaste 5 minuterna och så gör ni det med och så jämför vi. Mm. Okej. Okay. Fan, nu när du säger så kan jag ju...